21.39 vid en konsert på en utomhusarena släpptes 63 800 personer in. Det var 110% av vad polisen hade gett tillstånd till och vad som arenan var godkänd för. Hur många personer hade man tillstånd till att släppa in? Okej. Okay. Så har vi delen. Har vi 63 800. Varför är det delen? Jo, därför att den tillåtelse, tillstånd som de fick, det är den som är 100%. Så jag kan inte skriva 63 800 som är min 100%. Därför det här är 110%. Så andelen får jag genom att skriva 110% som är, dividerar man det med 100 så 1,1. Så, och hela, enligt min triangel här då, så hela är delen 63 800 dividerat med 1,1. Så 63 800 dividerat med 1,1. Det är 58 000 personer. Det här är den som de har tillstånd till. Alltså det här är vår 100%. Andra metoder kanske, som de kanske några efterfrågar. Så har vi 110% motsvarar 63 800. Och 1% då, så dividerar man den här med 110. 63 800 dividerar med 110, så får man 580 personer. Så 100% blir det då 58 000 personer. För er som efterfrågar en annat sätt att göra, så är jag 110%. Motsvarar 63 800. Sen har jag 100%. Det motsvarar, det vet inte jag. Så om jag har x dividerat med 63 800 är lika med 100 dividerat med 110. Så om jag multiplicerar det med 63 800, 63 800, så får jag kan använda min räknare med den. Så får jag egentligen, som sagt, så får jag 58 000 personer. Okej, det beror på vad ni ska använda. Vilken metod vill ni använda?